hörni. Kämpa, kämpa, kämpa. Vi har en riktigt bra start från Ida här, måste man ju säga. Men ingenting är avgjort förrän man har korsat mållinjen. Men det är två riktigt snabba tjejer. Men det ser ut ändå som att Ida har väl ändå kopplat något som är ett grepp om den här finalen. Ja, det är sjukt riktigt svårt i den här vinden också att ta sig ner säkert och i kroppen i en del nerför den nedförsakan. Men båda tjejerna klarar det utmärkt bra och vi ger en stor applåd till Ida som glider in här riktigt snyggt. Till och med lite tid att fixa till håret här på upploppet. Det är imponerande, men även Isabella som ger henne en hård match om stegen.